That is crazy. It sounded like it was shooting me. Now it's all peaceful again. God, I'm so close. Almost.
bouncing, we're bouncing about 10 around 30 meters. Kommer det snart runt sin egen mittpunkt eller noshjul och här är en kvalificerad manöver för att hålla höjden. Det är en ganska tung helikopter så det är svårt att manövrera den. Kommer en hovring i sidled. Snabbstopp. Backar och gör en sväng.